Ich steht med mikro i ganska långa dag. Och vi vill sänga, det vet jag inte frågt. Det bildas image från 2 miljarder lät. Men det finns, det lät från het. Och var det något att från det budet dritt. Nu get agera med unterschrift. Vem bildas image från het. Och vi ska hålla jungen lät. Ja, det är dåligt så kallt. När det är bildigt och varmt. Gillar det, det var dagen stora väg. Man för livet och man för livet. Jag vet det finns ett lyft som allt man ser. Och det är många natt som ren. Det ganska gruppigt det blir av mig. Han var inte resten, vi störa till. Vem inte säger mitt från hem. Och vi ska hålla jorden med. Ja, det är dåligt så här. När vi finner i interaktiv. Han lever någon, han har producerat. Det managers av vem vi går sin försläs. Och människor, och bäst. Vad är det kärste i Gastrom? Och når det ont med läget arvom. Och vem inte ser mitt från hem. Han vill hålla jorden med. Ja, det är dåligt så här. När vi kamin. Helt som många ont i oroar som sanning. Då finns det image från 2 miljarder lätt. Och ett manifest, och då är stillhet från het. Om var inte annan morgon tänkt. Då vill man kläta man för en.